Ja, tjena allihopa. Idag är det måndag. Klockan är 06:17. Och jag är på väg till jobbet. Men idag så är det ingen vanlig dag som sagt. För att idag så ska jag pranka sönder Kevin Johansson. Jag bor tillsammans med han just nu i en lägenhet i stan. Och han håller på att fucka med mig, du vet, med Snapchat och sånt shit hela tiden. Och då tänkte jag, nej, då är jag igen alltså. Då ska jag få. Då är det så här alltså att jag och farsan, vi har gjort en fake-lapp som är skickat, och jävlar, om ni ser det uppe, nämnden, de som äger alla jävla lägen, eller jag vet fan vad det är egentligen. Det som står här på lappen då, det kommer vara att i helgen, att vi hade fest i helgen. Och att det var mycket högljutt och att det var många som hade klagat och att det låg spyor på gården och sånt. Så att vi kommer bli antagligen kickade om vi gör det minsta lilla igen liksom. Vi kommer inte få ha kvar lägenheten, kommer stå ett ungefär så, lite snabbt. Vad gäller det? Och det tänkte jag så ge till Kevin nu idag efter jobbet. Så får vi se vad fan han säger om det. Han kommer nog för det första bli jävligt lack för att jag fick ett litet klagomål första dagen. Den första veckan vi hade lägenheten. Då fick jag lite skit. Och då blev han lite förbannad. Men nu när vi har fått en lapp, du vet, så kommer han nog bli total lack alltså. Så vi får se vad fan som händer alltså. Men jag hoppas att Kevin blir sjukt jävla lack. För det skulle vara jävligt kul. Kevin! Ja? Vad har jag gjort nu? Vadå, vad har jag gjort? Kolla! Va? Vadå? Vet du vilka det är? Ja, vadå? Läs! Vi blir kickade om vi gör det minsta lilla igen. Vad är det då? Men det var för högljutt. Samtidigt då spyr, men det var inte här då. Nej. För minsta lilla. Vi ska kontakta Boma. Hyresvärden. Vi ska kontakta handläggaren. Mm. Men hur fan hör vi nu på nätterna? Jag hör vi nu på nätterna. Nej, det var ju i helgen. Jag var ju inte här i helgen. Va? Jag var inte här i helgen nu. Jo. Nej. Du hade ju för fan förfest här. Skakar du? Skakar? Ja. Nej. Men du vet att det är fan, du vet att vi... Det är helt omöjligt att vi har inte högt alls. Sen spyr i trappan. Det verkar vara spyr i trappan. Nej, jag har inte sett något. Nej, jag ser inte heller. Antingen är du eller så är jag. Men det kom nu. En kvart sedan. Jag får bara ringa och snacka med han då. Frågan är om det gäller bara oss eller om det gäller hela... Nej, det står nummer 5. 27. Lägenhet nummer 5. Det är nummer 5. Ja. Ja, ska jag ringa och kolla då? Ja, helvete. It's just a prank, bro! Yeah. kunde din där. Fy fan, du blev nojig. Jag ska en hel månad sedan. Det var så jävla bra. Fy fan. Jag skakade också. Jag visste inte att jag kunde hålla minen. You got pranked, bro!